Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Så som ni kan se, handskarna har jag äntligen fått. Jag har väntat så länge, men det var helt klart värt väntan. De är jättesköna att ha på sig, det är de. Det är lätt att ta på sig dem och de passar väldigt bra när jag har dem på mig. Men det är omöjligt att få av sig dem. Men annars så är de jättebra. Och jag har längtat efter såna här. Liksom jag har gått och funderat på att skaffa såna här sen jag gick typ ettan gymnasiet eller något sånt. Och inte förrän nu har det blivit verklighet. Stereotyp pose med såna här är verkligen. Ah, de är så goda att ha på sig liksom. Det är fantastiskt. Och att jag faktiskt har dem just nu. Tänker jag tacka den grannetösen för att hon beställde dem och levererade dem till mig. Så det är gött. Jag är av någon anledning täppt i näsan. Har ingen aning om varför. Det är inte förkylning, det vet jag. Det är lite dammigt, antar jag. Ja, det blir ju dammigt när man inte och inte dammsuger medan man hälsar på. Så kan det gå. Men ja, jag är i Skogaby igen. Wow. Har hälsat på här under några dagar. Hemfärd senare idag. Ska bara in till Halmstad och konvertera två VHS-er till DVD-er. Och det ska bli mycket roligt att se de två igen. För jag, moi, har ju huvudrollen i bägge två. Ja. Därför att det är som folk har filmat. Och sen lagt över på VHS. Så ja. Och det är ju ingen jävel som har VHS-spelare längre. Knappt inte. Därför är det mycket bättre att lägga över dem på DVD. Plus att lägga över dem på DVD kan jag kötta in dem i datorn och spara filerna där. Vilket är jättebra att göra. För det är tråkigt om man råkar repa DVD-skivorna. Så måste man göra om hela processen igen. Alltså det. Så. När jag såg det igår. När vi var inne i Halmstad. De har just nu 20% rabatt på att göra det. Det stället där jag ska lämna in dem. Så då gäller det verkligen att passa på. För jag har gått och funderat på att göra detta under en väldigt lång period. Så det ska bli gött att äntligen göra det faktiskt. Så ja. Men så har jag ju också träffat en av mina allra bästa vänner. Den grannetösen. Ja. Wow. Skämtet funkade faktiskt under en natt och en dag. För hon sov över hos sina föräldrar och jag sov över här. Så under en pytteliten period var hon faktiskt den grannetösen igen. Ah yes. Skämtet funkade igen. Bra, jag på spy. Men så jag hatar när jag tappar bort mig mitt i mening. Det är jättejobbigt. Nej. Så i tisdags kom jag hit. Och så här på kvällen så kom hon också hit. Och vi satt upp halva natten i princip. Tog en liten minnenas promenad runt Skogaby här. Det var så att vi hade en penna med oss en gång. Typ guldpenna eller något sånt. Så vi gick och kollade på vårt lilla klotter i tunneln under 117. Nostalgi. Nej, men det blev typ en minnenas promenad. Alltså det blev verkligen det. Jag menar, hon och jag har inte träffats sedan augusti och då ska ni tänka att bara det är lång tid. Sen ska ni också tänka att hon har inte bott här på typ snart ett år eller något sånt. Får se nu. Jag praktiserar på granngården för exakt ett år sedan nu. Exakt ett år sedan så praktiserade jag på granngården. Den 10 februari började jag där förra året.
Och vilket datum har vi idag? Den 13 februari. Yeah. 13 februari, så jag börjar den 10, vilket betyder att så här dags förra året, fast för 3 dagar sedan börjar jag på praktiken. Väldigt rolig praktik för övrigt, men då vet jag att hon bodde hemma medan jag gjorde den. Så inte riktigt ett år sedan hon flyttade härifrån, men nästan på i alla fall. Så det var jättelänge sedan, och därför var det så roligt att bara liksom gå runt och komma ihåg, åh, det gjorde vi och det gjorde vi, fan vad roligt det var och allt sånt. Och ja, vi kom fram till det att på ett sätt så saknar vi alltså den tiden då vi faktiskt bodde grannar och hittade på saker. Det, och jag håller med henne. Jag blev lite ledsen i ögat när hon sa att hon skulle flytta faktiskt. Men. Så länge hon är glad så är jag glad liksom. Det är lugnt. Självklart blir man ju lite så här ledsen när ens bästa vän går från att vara granne till en till att bo på ett ställe där det är typ omöjligt att hälsa på henne. Så ja, men. Livet är fyllt med motgångar och berg- och dalbanor och allt möjligt. Men nej, så det har varit jättekul. Det var det. Att träffa henne igen. Så. Och då kanske ni förstår att jag inte har spelat in ett enda avsnitt av Prototype, med tanke på att jag är här, har varit här ända sedan i tisdags och ja, och så vidare. Så nej, det blir inget Prototype inspelat, och min nästa kurs på arbetsmarknadsenheten i Hässleholm börjar på tisdag och varar i 4 veckor. Så detta innebär helt enkelt att Prototype har ett uppehåll just nu, för att det är 100% omöjligt för mig att spela in ett enda avsnitt av det just nu. För att inspelningsutrustningen och TV:n som jag behöver och allt sånt finns hemma hos min syrra, och ja, jag kommer inte vara ensam hemma hos min syrra på väldigt länge nu. Kanske det blir i så fall när den här kursen jag ska gå nu är avslutad. Och det dröjer ju 4 veckor fram till dess. Så ja, Prototype kommer ha ett 4 veckors uppehåll helt enkelt. Det är synd, men det är sånt som händer. Alltså, det finns ingenting jag kan göra åt det heller. Så om någon där ute mot förmodan verkligen älskade den serien, så ber jag om ursäkt, men tyvärr finns det inget jag kan göra. Och även om det låter jobbigt att säga det, så får ni respektera det helt enkelt, för att ja, jag kan inte göra något. Så vad jag har tänkt mig är att jag har spelat in alla avsnitt av Super Mario 64, så de kommer ju rulla in lite då och då som vanligt. Men istället för Prototype, så länge jag inte kan spela in det, så kör jag kanske något litet, pyttelitet, superkort spel. Något eller några sådana. Jag har redan 2 korta spel här uppe i huvudet som jag vet att det går asfort att göra dem. Så i så fall får det bli dem. Och de är så pass korta så att, beroende på hur jag väljer att göra dem, så blir det antingen 2 avsnitt eller 4 avsnitt. Så ja, och det beror ju helt enkelt på att 2 avsnitt att spela igenom själva spelet. Och sen i båda fallen är det så att när man har klarat spelet så låser man upp en svårare svårighetsgrad, höll jag på att säga. Men ja, ni fattar vad jag menar. I princip hard more. Nej. Nu. Jag och min låtsaspappa har kollat lite på Tillbaka till Aidensfield, och
Där har de ju Moors, så det är därför jag, ja, så förvirrad. Hard mode var det jag skulle säga. Det låser man i princip upp i bägge spelen när man har klarat dem. Och väljer jag att göra hard mode också så blir det ju två extra avsnitt. Och jag vet inte hur jag ska göra med det, för att hard mode i de spelen, alltså det är ju exakt samma spel, exakt samma banor igen. Fast fler fiender och svårare fiender. Så jag vet inte hur jag ska göra med det. Men som tur är har man folk som tittar på en som kan kommentera där nere om de vill se spelet två gånger. För alltså nu gör det ju inte så mycket med tanke på att det är så jävla kort. Plus att om jag väljer att spela igenom det ena på hard mode så kommer det bli en hel del rage. För att ja, jag provade och även om själva spelet är superduper lätt så en femåring skulle klara det. Så hard mode var verkligen hard mode för min del. Men hej, det är ju för att jag suger på tv-spel. Jag kan inte förneka det, jag kommer inte leva i förnekelse utan jag är dålig på spel. Alltså, jag är det. Men som vi har märkt så kan jag vara bra på tv-spel om jag bara övar en jävla massa innan. Det har vi ju märkt med Super Mario 64 nu. Visst, jag har gjort något korkat misstag någon gång, men ändå mycket mindre misstag än vad jag gjorde i min Let's Play av det. Ja. Alltså replayen är helt klart mycket bättre än Let's Playen. Alltså det är helt sjukt vilken skillnad det är. Jag har faktiskt inte gått tillbaka och kollat på min Let's Play för det orkar jag inte. Men alltså jag riktigt känner det liksom att det här är, replayen är så mycket bättre än vad min Let's Play var. Och som sagt, snälla kolla inte på min Let's Play av Super Mario 64, det är så pinsamt. Så ska ni kolla på mig när jag spelar igenom Super Mario 64. Då är det helt klart replayen som gäller, för den är mycket bättre. Tusen gånger bättre. Så sånt är det. Förresten, är ni Pokémon-fans där ute, har ni sett min lilla Meowth-tavla där bak? Ah, den har jag haft sedan jag var så här liten ungefär. Det är minne det. Den stod i vårt gamla hus också. Det var där jag hittade den. Hehe. Ah, vänta ett ögonblick. Nu jävlar ska ni få se på grejer. Jag har ju handlat lite också. Och nej, var lugna. Jag har inte handlat en hel jävla GK-kasse eller något sånt. Bara en GameStop-kasse. Så när jag var i stan så köpte jag två spel. Och det jag också borde berätta är, för ett tag sen så köpte jag också Tomb Raider till PS3, bara det att jag glömde att berätta det. Så det har jag också. Men sen igår, var det igår? Vänta, fredag, torsdag, nej, i förrgår blev det. Så köpte jag först L.A. Noir. Vet inte om det kommer bli spegelvänt eller inte, för nu när jag kollar in i skärmen så är det helt spegelvänt. Just nu läser jag Erion Ahl. Vad jag läser just nu. Ah, för min del blir bokstäverna åt rätt håll, men de blir upp och ner. Jag kan inte vinna hur jag än gör, men L.A. Noire i alla fall. Har hört att det ska vara bra. Det är ju Rockstar Games, så det är ju lite GTA-klass på det, men ja. Vi får helt enkelt se. Och det var billigt. Det var begagnat och kostade bara 99 kronor. Asbilligt. Sen har jag skaffat ett spel och jag håller just nu på att kolla på en Let's Player som spelar igenom det lite så här blind. Så. Och det verkar faktiskt riktigt roligt. Så jag är väldigt spänd på att se hur bra det är när man själv spelade, det vill säga. Och det är ju Far Cry 4. Far Cry 4! Och det kommer bli jätteroligt, för det här är första gången jag spelar igenom ett Far Cry-spel. Det kommer bli jätteskoj. Och jag gillar egentligen inte första persons skjutare, det gör jag inte. Men det här verkade för roligt för att låta bli, helt enkelt.
Så sånt är det. Ja. Åh, min handska, jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Ah! Men. Nu håller vi på att dra ut på tiden. Ingen människa orkar att sitta på en vlogg. Sitta och kolla på en vlogg i en hel jävla kvart. Alltså, en vlogg ska egentligen bara vara mindre än 10 minuter, men när man gör dem så sällan som jag gör dem, då blir det att det blir längre, för då har man mer att prata om liksom. Men som sagt, hade jag gjort en daglig vlogg hade det bara blivit en minut där jag bara berättar vad jag åt till middag. Alltså, det hade bara blivit det. Jaja, vi säger så länge. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.